Men god dag på du. Jag tänkte vi skulle ta och kika på ett litet exempel på hur vi kan använda bildformat i ett bra sätt på webben. Jag vill minnas att jag utlovade hur vi kan komprimera bilder så varför inte göra det där. Som bekant så finns det ju naturligtvis inbyggt i de flesta ritprogram som krita exempelvis, att du kan bestämma kvalitetsnivåer. Även om det funkar alldeles strålande så har jag ett alternativ som jag personligen i alla fall tycker funkar väldigt, väldigt bra. Squash.app kan vara ett bra ställe att känna till. Squoosh.app Skosh.app, ursäkta uttalet, är en webbsida som låter mig helt enkelt hantera allt möjligt som har med bilder att göra. Låt oss säga att jag drar in någon bild i den här. Bara drar och släpper bilden. Och jag får då upp den här. Okej, okay. vad har vi här då? Jag kan ta bort mitt ansikte där för det skymmer många saker som vi vill ha reda på. Till vänster i bilden har vi originalet. Till höger har vi den komprimerade versionen. I squash.up så kan du göra massvis med olika saker. Jag kan välja att exempelvis resiza min bild genom att klicka i resizer-knappen. Hur ska den resiza? Jag kan även ställa in olika presets. Låt oss säga att jag vill göra bilden 50 procent stor. Sådär. Vidare så kan jag då reducera paletten som vi har framför oss. Jag kan se här nere också, kan vara bra att veta, att i dagsläget så har jag sparat 97 av storleken på bilden. Resultatet av bilden är sådär stor så än så länge så vet jag det att min bild är efter de här inställningarna 97 mindre och bilden kommer att bli 32 kilobyte stor om jag väljer att spara den nu. Jag kan till vänster i bilden se originalet och till höger den komprimerade versionen. Om jag drar i sliden så får jag upp hur det hela blir med och utan de här. Jag kan exempelvis se bokstäverna. Om vi tar och sätter sliden här så ser jag ganska så tydligt att på den här sidan i originalet så är bokstaven X väldigt skarp. Och på den här sidan i den komprimerade versionen är det lite oskarpare. Jag har visserligen sparat 97 i bildkvalitet och det jag har gjort än så länge är att förminska bilden. Vi kan väl återgå till 100 av bildytan. Jag behöver ju inte alltid koda om den för att göra den så hemskt liten. Jag kan naturligtvis även välja eller att skriva in olika bildstorlekar. Kanske kan jag göra den lite mindre. Jag kan resiza bilden som bekant. Jag kan reducera paletten. Det vill säga reducera antalet färger som används. Om vi använder reducera antalet färger så jag att jag minskar ner filstorleken med 93 Jag kan se att båda sidorna av X är lika tydliga mer eller mindre. Men jag använder en reducerad palett. I det här fallet. Hur reducerar redan? den? Jo, jag använder 256 färger för att beskriva bilden och det räknar den ut genom att ta de 256 mest framträdande bilderna eller de 256 vanligast förekommande färgerna i den här. Okej, vidare så kan jag komprimera bilden. Låt oss säga att vi inte reducerar vare sig storlek eller paletten utan jag bara använder en annan komprimerare för att göra den här bilden. Bilden är i original om jag inte minns helt fel en PNG-bild och jag kan reducera kvaliteten på den här. Om vi tittar på procentmätaren här nere och så reducerar jag kvaliteten till kanske 10. Då ser jag att jag sparar väldigt mycket i bildkvalitet men vi kan ju se att bilden blev väldigt pixlig av sig också. Om jag drar upp kvaliteten till max så ser jag att jag får ingen skillnad mellan före och efter av den anledningen att vi helt enkelt har maximal kvalitet på bilden. Trots maximal kvalitet så har bilden blivit 34 mindre. Så det vi bör göra när vi är på en sån här bild är att vi helt enkelt testar oss fram och trycka. Låt oss säga att jag reducerar storleken på den här bilden istället för att vara 1800 bred. Låt oss säga att jag tar och väljer något annat där. 1400 bred. Bara den förändringen gjorde rejält mycket. Jag halverade filstorleken genom att gå från 1800 till 1400. Eh, vidare så kan vi reducera paletten. Kanske vill vi använda 256 färger. Det funkar alldeles strålande. Eh, vidare så kanske jag vill ha inte en 100% kvalitet men låt oss säga 75. Ett ganska vanligt värde på komprimering. Jag kan nu se här före och efter resultatet. Om det här är bra eller inte vet ju bara du och den situation du håller på med just nu. Men jag tycker att den här bilden verkar vara acceptabel. Speciellt med tanke på att jag har sparat 95 av filstorleken på den här bilden. Bilden som var lite större av naturen från början har då blivit avsevärt mindre. och Det är ett väldigt vanligt sätt jag använder mig av för att reducera paletten. Så! På det sättet kan jag göra för att få min bild att bli avsevärt mindre vad det gäller filstorleken. Men jag tänkte att vi ska ta och kombinera det här med att minska antalet kilobytes att säga i filen med ett annat väldigt vanligt sätt som man använder sig av. För att inte du ska behöva se mig skriva fel så har jag redan förberett koden och det jag ville visa är source set. Stilmallen som vi matar in är bara en stilmall som innehåller lite base-saker, det vill säga få typsnitt och annat som vi inte använder oss av. Men här har vi då den biten som faktiskt används. Okej, vad händer här då? I min image tag så har jag då en source. Inga nyheter än så länge. Här har vi pingbilden som vi tittar på alldeles precis. Det som är då nyheten är att jag har gjort den här bilden i en 1800-upplösning. I en 1200-upplösning och i en 700-upplösning. Vi kommer då se sen att man kan tydligt se också på bilden vilken storlek det är som används. Men där har jag då matat upp ett source set och mitt source set består av tre stycken bilder. Okej, okay. den första bilden, bildsträck 700, den är 700 pixlar bred och det jag gör här är genom att skriva 700 w med ett mellanslag emellan. 700W betyder att den här bilden ska användas vid ytor mindre än 700 pixlar. Vän och våning skulle vilja att det stod PX där istället. Men standarden säger att det ska stå W istället för WIV. Och eh, den här bredden, det är helt enkelt bara att acceptera att det inte ska stå PX utan W där. Så är det bara. Nästa bild heter bild 1200 och den ska användas upp till 1200 with. Nästa bild är 1800 png som ska användas upp till 1800 i with. Beroende på vilken bredd som min webbläsare kan visa upp för tillfället kommer olika bilder att användas. Om du inte tror på mig så är det lika bra att vi tittar på det. Bild 700, bild 1200 och bild 1800 och koden som jag har skrivit här ser ut på det här sättet på webbsidan. Här har vi en bildskärm. Min bildskärm som jag använder just nu är 1920 och jag kan då se att i den här upplösningen i fullskärmsupplösningen. Här har jag koden som jag skrivit också. Den såg du alldeles nyss. I den här upplösningen är det den här bilden som används. Det är den största bilden. När jag drar ner storleken på min bildvisning så kommer jag till en lite mindre skärmupplösning. En tabletupplösning exempelvis. Jag ser att eh, nu är bildbredden eh, annorlunda mot vad den var här uppe. Och av den anledningen så väljer jag då en bild som är en annan bild. Jag har gjort de här tre bilderna genom att ta samma bild och eh, i eh, vi ser att det här är en del av bilden. Det vill säga texten som står hur stor bilden är. Det är en del av bilden. Det är inbränt i bilden liksom. Så det är ingen text som ligger ovanpå. Det är helt enkelt tre stycken olika bilder jag har. I upplösningen som har med den här att göra i mellan upplösningen så är det den här bilden som väljs. Koden för att välja just den här bilden som heter bild... Och vad heter den? Jag på tillbaka till koden. Eh, bilden heter Bild 1200.png. Därför att nu är skärmytan lite mindre än vad den nyss var. Om jag går ner i storlek ännu mindre och kommer ner till mobilupplösningen så är det en bild som är 700 bred som jag använder. Eh, webbläsaren läser inte in tre stycken bilder. Det är viktigt att komma ihåg. Webbläsaren läser bara in en bild. Den läser in den bilden i ett source set som behövs för tillfället. Så även om min, min yta där jag vill ha en bild visserligen definierar upp tre bilder så är det bara en av dessa tre bilder som faktiskt kommer att laddas hem. Låt oss säga att det här är en header på en webbsida. Om jag laddar hem en headerbild som är väldigt stor eller en headerbild som är betydligt mindre gör ju det väldigt stor skillnad när jag ska titta på sidan naturligtvis. Så på det sättet så kan vi då använda oss av Kombinationen av squash.app eller Tiny PNG exempelvis för att göra bilden mindre vad det gäller reducerad palett och mycket, mycket annat. Och sedan så kan jag då använda source attributet i HTML för att bestämma vilken av bilderna som ska visas upp i vilken upplösning. Så där tycker vi klarar av någonting bra idag. Tack för mig.